Akita! Sing! Slella! Sumyosa! This is the ending! Jordan! Avslutade! Sane! Ja, Jordan! Vilken frälsare du visade dig vara! Du kunde inte besegra kejsaren! Du kunde inte skydda dina vänner! Skydda! Skydda dem som inte kan skydda sig själva. Euphoria, livet är en förlorad sommar. I am somebody, kom ut som en stjärna. Ättling, det är du! Lloyd! Jag visste att du skulle minnas! Jag visste det! Tack, Lloyd! Var är de andra? Kickad i rådgivares röv! Åh, du fryser honom!